vill ha det. Göra som man brukar för att på så sätt kunna förbereda sig för det okända. För det är precis vad det handlar om. Det är mycket spännande som händer där bakom Lotta. Men det är klart att det här är ett gäng som känner varandra. Så laget före jaget känns självklart i det här läget. Oh, ja. Emilio Bicocchi för Italien. SASSICAIA ARES, 11 år i Ballack, efter FAB Forever och GOTHENBURG Rebell. Jag har ridit den här hästen sedan 2014. Vi såg han senaste Falsterbo, har gjort mycket både GCT-tävlingar och Nations Cup i år. Italien som är en stark hoppnation. Har varit otroligt bra i laghoppningarna i år. Har vunnit flertalet av dem, varit högt placerade. Kanske lite storfavoriter inför stora finalen i Barcelona. Det här ser bra ut. Det är fortfarande otroligt snyggt ridet. Ja, men det där nedslaget gjorde... Ja, där förlorade han en ledning som han kunde ha tagit. Stannar på 85-07. 85-07. Vilket i detta nu innebär en femte plats. Henrik von Eckermann är nere på en 17:e plats tillsammans med Mary Lou. Och nu är det bara en startande innan det är dags för Malin Barjard Jonsson och Q-kärna.